Ja, förmodligen sommarens absolut finaste fiskeplats. Ja, mycket vackrare än så här blir det inte. Helt jäkla underbar natur. Och vädret är inte så tokigt det heller. Varmt och skönt och är riktigt kanon. Det enda är att när man kommer i lä så är ju bromsarna en plåga. Det finns tusentals av dem. Jag föredrar faktiskt mygg. Så man ser lite grann fram emot kvällen, för då försvinner bromsen. Myggen skyddar man sig lite lättare från med myggmedel. Ja, jag har ett spännande fiske här på vakande röding. Det är några rödingar som går och patrullerar av den andra strandkanten på andra sidan här. Otroligt spännande fiske. Yes, där tog den. Ja, fisken har varit upp och synat flugan flera gånger här. Men till slut så fick jag till en perfekt drift och då tog den. Otroligt skoj. Ja, den här får gå tillbaka.